Programmet presenteras av dinvinguide.se och Sweden Wine Club. Sitter vi här på ett litet krypa in i Gamla stan, restaurangen heter så, och vi har krögaren och ägaren är också delägare, en importfirma som importerar lite egna viner, och de har då precis tagit hem en serie Chablis, och då tänkte jag att vem annars än Anders att prova tillsammans med mig och prata om Chablis. Anders, du kan väl berätta lite, du kan ju en del om området och vinerna. Och Chablis just en sån här dag, det är riktigt varmt i Stockholm idag. Ja. Så Chablis passar ju verkligen idag. Det är tre viner här. Det är en ny producent som jag faktiskt aldrig hört talas om. Och det är väldigt sällan att jag träffar på en ny. Ja. Och vi har en Petit Chablis, vi har en Chablis Village och så har vi en Premier Cru från Montmain. Montmain är ju ett känt läge som du har säkert druckit tusentals Montmain. Även så. Okej, då ska vi prova de här. De är väl kylda, så temperaturen är bra. Färgen tycker jag ser inbjudande ut. Den är lite mörkare än vad jag hade förväntat mig på årgång 13. Det är en 2013-2012 och Montmain är 2011. Så okej, det är en liten en årgångsvertikal också. De här tre årgångarna skiljer sig väldigt mycket åt. 13 är ju ingen riktig höjdare. 12 är fantastisk. 11, ja, en 3,5 på en 5-gradig skala. Ja, som årgångssätt. Ja. Producenten är biodynamisk, ska vi nämna. Och du kan väl berätta lite det här som jag tror kanske inte konsumenten riktigt känner till. Det här. Vad är Petit Chablis? Petit Chablis är då den entry-level-nivån som man kommer in i Chablis-världen. Och det betyder inte alltså att vinet är sämre på något sätt. Nej. Överhuvudtaget inte. Utan det är gjort med en annan typ av jordmån. Och det är Portlandian. Den stora grejen där annars är Kimmeridge, som du säkert har talat om. Och som alla brukar orda mycket om. En Chablis Village är till största delen på Kimmeridge. Och den Premier Cru Montmain är odlad på Kimmeridge. Då ska vi se. 2013, Petit Chablis. 2013. Ja, men det är bra doft. Klassisk doft. Ja, precis. Jag håller med. Klassisk doft med mycket äpplen, citrus. Ostronskal tycker jag lite grann. Tycker jag känner mycket av den här mineraliteten. Och precis som du säger, citrus. Mm. Och då är det mer citroner, tycker jag. Citroner och pamplemousse som heter grapefrukt på svenska. Ja, exakt. Vissa är dåliga på svenska här. Härlig textur. Man känner liksom fettman i vinen. Mm. Det är inte jag bortskämd med på Petit Chablis. Nej, det håller jag med om. Den var väldigt bred och det var fyllig i sin struktur här. Lång smak. Mm. Bra syra. Riktigt bra syra. Och så en fin avslutande mineralitet. Mm. Känner du det? Den här kritaktiga. Nästan som, du vet, ibland när man får en champagne. Som är lite avslagen, kanske inte av den högsta kvaliteten, men som är lite avslagen bland de bland. Och då får man igen den här smaken. Ja, lite så krita och mineraliteten är ju väldigt tydlig. Mm. Och champagne och Chablis är ju så lika, vet du. Ja. De har ju i stort sett samma jordmån. Mm. Och så tvärtorr på slutet. Mm. Relativt lång. Mm. Långt avslut. Jag gillar det här vinet, det är bra. Och det är inte det bästa årgången 2013. Nej. Det är bra. Väldigt bra jobbat. Ja, jag tycker faktiskt det här är skicklig vinmakning. Nu provar vi då Chablis Village, eller Chablis Chablis, som en del uttrycker det. Lite ljusare tycker jag på färgen. Den är också lite mer sluten i doften. Det är en helt annan. Men här är årgången, här spelar årgången in. Det här är alltså en stor årgång och den visar sig lite mer sluten i början. Mm. Men här behöver luftas. Här har vi mer kraft. Mm. Det känner du på en gång, va? Absolut. Fast lite dov kraft, den ligger under ytan lite grann. Mm. Mycket tydligare syra. Mm. Är det högre syra. Bra, väldigt bra vin. Mm. Större. Känner du också? Mycket större. Jag tycker en större kraft också. Ja, det är det. Det finns ju alla beståndsdelar är lite till. Mm, det är det. Och det här är ett mer homogent vin för mig. Det har också en längre
längre avslut och till och med lite mer mineralitet. Ja, det är det. Mineraliteten och syran är väldigt tydlig och väldigt lång också. På den andra så fick man den direkt och sen kom den här strukturen och tog över. Mm. Här känner man liksom hela vägen ut och citrus. Och citrus igen. Som du sa. Jag håller med dig. Du jättebra. Spot on där, Fredrik. Spot on. Väldigt bra. Jag kunde inte sagt det bättre själv. Det är bra. Säg inte lite för en egotippad kille. Eller hur? Okej. Okay. En Premier Cru då. Moment. 2011. Ja. Klassiskt område. Också sluten i doften. Ja. Ändå lite mer mogen citrus tycker jag på näsan. Och, mycket, och den är mycket mer utvecklad, känner du det? Mm. Den börjar nästan få de här honungsaromerna. Mm. När en chablis blir lite äldre så får den ju det här sous-bois, när det liksom, då är det nirvana, då är det svamp och torkad frukt och sånt. Så här långt har inte det här vinet hunnit ännu. Mm. Ja, men du har mer mognadstoner i vinet. Mm. Det är mycket, mycket mer utvecklat, absolut. Och ännu mer power. Mm, det är mycket kraftigare, men lite kortare i syran ändå än vin nummer två. Och avslutet är kortare än Chablis Villagen här. Mm, det är. Men det är lite tripp-trapp-trull tycker jag, även om du håller med i kraften här. Och vad sa vi? Någonstans 140 för petit, 170-180 och 220-230. Ja, 120 någonstans. Var väl petit? Ja, plus moms. Ja, just det. Förlåt. Ja. Mm. Så att det ska ju bli lite bättre, bara på grund av priset och kvaliteten som vinmakaren har jobbat med. Men rakt över risk, av de här tre vinarna tycker jag att mittenvinet, Chablis Villagen från 2012, det tycker jag är det bästa vinet. Ja, det är vinnaren. Ja, det är faktiskt vinnaren. Mm. Och det här är bra. Det här är bra. Men jag var förvånad över Petit Chablis att den höll så hög kvalitet ändå. Och biodynamiskt som den här är, det är inte så jävla lätt. Alltså, det är kallt och vått uppe i norra Frankrike. Och jag tar av hatten. Det här är schysst vinmakning. Det här är bra. Skål för det. Något där. Skål.